Startbilen har satt sig i rörelse, det är klart för start V86-3. V3-1 på Åby, förenade bils-, lärlings- och ungdomsserie. Stycken är nummer 5, Jocke B. Vi har 11 stycken ekipage som är samlade bakom startbilen. Och de har cirka 100 meter kvar till start. Där bilen släppfältet, de är iväg i V86, tredje avdelning. Snabb ut nummer 2, Canapil for More, 7, Inginalan. Nummer 2, Canapil for More, behåller ledningen på utsidan. Finns nummer 7, Inginalan, i rygg på ledaren 3. Flirt Fortuna, längre ner, galopperar i kön nummer 11, Mitos Gold. Som trea på innen ett Viggo Ladej. Upp till 500 meter med två Canapil for More i ledningen. Halvvarvet på 11,4. Längre ner i kön har vi som trea i andra spår. Nummer 10 Sambuca Knight är framför i andra utvändigt 4 Rap AD. Fjärde utvändigt kön för nummer 12 Raya. Femte utvändigt 6 Ronnie O'Sullivan. Där framme leder Jonna Ginesjö och nummer 2 Canapil for More som är på väg ur den andra svängen upp mot 1000 meters passeringen. 7 Inginalan finns där snett på utsidan. Andra utvändigt för 4 Rap AD. 1000 meter på kilometertiden 16,3. I rygg på ledaren följer 3 Flirt Fortuna, sedan tredje invändigt 1 Viggo Ladej, tredje utvändigt 10 Sambuca Knight. Fjärde invändigt 9, Mårten Marje. Fjärde utvändigt 12, Raja där bakom i andra spår. 6, Ronnie O'Sullivan. 8, Lightning Photo. De ska strax ut på den sista bortre. Det är drygt 800 meter kvar. Med nummer 2, Canapil for More i ledningen. Då attackerar nummer 4, Rap AD först i tredje spår. Med där bakom nummer 12, Raja. 2 Canapil for More passerar 1500 meter på 17,4. Leder med 7 Inginalan på utsidan i tredje spår, fortsatt 4 Rap AD. Där bakom finns 12 Raya som nu provar i fjärde spår. Med från kön i spåren också nummer 11 Mitos Gold som återkommer även 8 Lightning Photo. Nummer 12 Raya går bra i spåren med det 2 Canapil for More som leder här vid upploppets början. Längre ut nummer 12 Raya. 2 Canapil for More leder med 150 meter kvar. De utmanar både utvändigt och invändigt. Här kommer 3 Flirt Fortuna i andra spår, invändigt 1 Viggo Ladej. 1 Viggo Ladej ser ut att ha bästa farten. Viggo Ladej avgör. Diskvalificerar nummer 6 Ronnie O'Sullivan.
Resultat, Åbyslopp 7, V86, 3, V3, 1 på Åby förenade bilslärlings- och ungdomsserie omgång 9. Här segrade nummer 1, Viggo Ladej, Josefin Ivehag. Tvåa blev 2, Canapil for More, Jonna Ginnesjö. Trea blev 11, Mitos Gold, Marcus Niklasson. Ordningsföljd 1, 2, 11. Segrande Viggo Ladej är uppförd av Roland Fredriksson tillsammans med Anneli Olsson, ägd av Ross och Trotting Handelsbolag och Lundemo Support Aktiebolag. Tränad av Mimmi Elfstrand Axevalla, körd av Josefin Ivehag. Välsa kretsen kring Viggo Ladej. Välkomna till prisutdelningen i vinnarcirkeln. Varsågoda. I lopp 20 förenade bils lärling- och ungdomsserie vinner Viggo Ladej. Här står jag med en nöjd ägare, kan tänka mig. Så grattis. Mycket, mycket nöjd. Vad kan du säga om det här loppet? Hur har du känslan under loppet för din del? Känslan var under loppet att vi trodde inte han skulle ha en chans faktiskt. När han låg till det invändiga såg mycket mörkt ut. Han har haft en fin form under ett lång tid tycker jag. Ja, han har haft en mycket bra form. Men jag trodde inte på vinst idag. Den sista biten då? Ja, då var det ju hjärtat i halsgropen. Stort grattis till det här. Tack så mycket. Från en glad ägare till en glad kusk också. Hållt jag faktiskt på att säga ryttare, men det är det vi förknippar dig mest med. Men du är ju väldigt duktig kusk också. Så grattis. Jag ska byta karriär nu. Jag är slut som monterryttare, så nu får jag köra lopp. Ska du börja jobba som då? Nej, jag vet inte. Men kuskar duger du i alla fall det. Ja, nu gjorde du det med. Berätta lite om loppet då. Det var som jag tänkte att... Eller jag ville ha sämst tredje invändigt, så att, ja, det blev ju så. Han kan inte öppna lika bra från spår 1. Han har haft tur och fått spår 1 nu 3 gånger i rad. Och han har gjort det jättebra, gått 3 låga 13 tider i rad. Och, han var verkligen på G att vinna. Känner du det lite grann att nu förtjänar han faktiskt att vinna den här idag? Han förtjänar alltid att vinna den hästen. Det kan jag tänka mig. Stort grattis. Tack så mycket. Strax ska vi få segerflering här i den tredje V86-avdelningen av Viggo Ladej, ägd av Ross och Trotting HB och Lundemo Support AB. Tränad av Mimmi Elfstrand och körd av Josefin Ivehag. Vi har också strax start på Solvalla för den av